Men hallå där, gastrolog igen. Jag är inte själv här. Jag har Karin här och Andreas är med. Vad sa en sak? Jag säger att ikväll är det dags att träna igen. Faktiskt, innan det så ska jag ju göra lite privata själv. Men jag säger inte, ja, jag säger det bara att det är privata själv faktiskt. Och det är så gick jag ju Cora Light så as länge sen. Faktiskt, det var så fruktigt så länge sedan. Nej, det var egentligen. Det här är det. Coca-Cola Light är det faktiskt. Refreshing taste. No calories, no sugar. Inga socker alls. Och så gör jag kaffe så vanligt. Faktiskt. Och här var det, ser det. Faktiskt. Men den här vloggen är inte om. Varken om. Med kaffe eller min kolla utan så här är det att varje gång jag är här så tränar jag på cirkelgym. Det gör jag fast jag ju faktiskt. Men en sak som är kul med det här att träna på gym, det är roligt verkligen. Och vi har så otroligt roligt. För att Karin där som är bakom mig här, hon däremot är lite, alltså hon, ja, hon är, jag vill vara nära Marie som kycklen är sådär. Men allt det är inte så man ska göra, egentligen är inte så man ska göra egentligen. Faktiskt. Dessutom så. Men annars så har vi så otroligt roligt. Verkligen. Vilket gäng alltså. Men alltså den här vloggen är inte någon vanlig vlogg egentligen. Om ni tror det. Så här är det att. Förra gången. Under vloggen igår däremot. Så det är ju att jag Tindra och Kitty. I den nya TikToks-video på Tindras konto. Det stämmer faktiskt. Det var vi. Faktiskt. Och då var det jag, Tindra och Kitty så här. Väldigt mycket. Faktiskt. Bara för att vi gjorde en låt. Eller gjort så. Vi hade en låt på Tindras TikTok. Och så men. Vi kan göra vad vi vill liksom. Och då gjorde vi så här. Så här liksom. Faktiskt. Och så hoppas jag där. Men däremot, på tal med hoppa det, jag däremot, gjorde nästan så, fast i Kroatien, när jag var där. För att jag hade ju, det, den här, vattengympa. Faktiskt. Det är så himla roligt verkligen att göra det. På tal om det, så jag tagit hit här om det. Faktiskt, så jag tänker nu här, Victoria, när vi tog, så jag tänker nu här, vi hade också det, när vi var där uppe, faktiskt. Vi hade ju vattengympa faktiskt, det var så mycket faktiskt. Och man får lära sig nya rörelser, till och med bara sån sak. Och när jag var där uppe så med familjen så hade vi också det. När Victoria var i Kroatien så hade så här, när vi i familjen var i Kroatien så hade vi vattengympa. Ni ser den här vloggen, det var samma, vi hade också det. För att det var så roligt faktiskt, och en av låterna var Step on the Ground. Den där, den där låten. Och där var ju polen. Så inne klok ut. Jag bara. Så här typ fast i vattnet. Jag var inte klokt ut. Om ni vill se det där. Någon gång. I Kroatien eller Grekland. Vad det vet jag inte. Om det var tympa. Så får ni se det här. faktiskt, men Tindra däremot är mycket bättre än mig egentligen. Ja. Så är Karin, ja. Alltså. Det såg inte Karin. Men så här är det. Att, men som sagt, titeln är om det faktiskt. Att jag hade det. För jag älskar vattenpumpa väldigt mycket. Och ni som låg sen jag var det heller. Men om ni ser mer om mig och Tindra så kommer ännu mer. Och dessutom Andreas däremot kommer i kväll också hoppas jag. För det är så mycket kul att vara med honom. För han är exakt som Tino och Kitty är. Alltså han är. Ja, jag kan inte beskriva alls. Hur det är. Men. Om det är någon man kan. Alltså vad ska jag säga. Eller nu att. Jag måste säga. Om ni inte vill säga anbagar. För jag kunde säga det förut. Jag upptäckte förut. Det är nämligen. Men så här är det. Att. Jag kan säga lite grann i alla fall. Om det är så i alla fall. Det är att. Det är någonting. Som.
så här, och så här stället, att så jag brukar alltid ha när jag är på Friskis, egentligen. Men idag är det ingen vanlig dag egentligen, så här, men det här är ingen vanlig dag idag egentligen, för idag är det ju träningsdags igen. I kväll var det just gud. För ursäkta. Jag rör kroppen mitt i allt. Jag är i min matrutt där. Men det är att jag har så fantastiska vänner och och dessutom Tinder däremot. Tinder är däremot är Tindra är mycket mer än bästa vän för mig. Hon är mer än det. Hon är min världs bästa syster faktiskt. För att hon är min syster också. Och jag kan inte säga mer än så. För att jag gillar allting. Jag vill inte säga någonting. Jag har allting har försvunnit. Men ändå så jag säger det nu att jag älskar mitt liv. Jag gillar mitt liv. Och jag gillar att liksom att få vara med och göra saker som är alltså, kul att göra. Saker som är kul att göra med en del vänner och kära liksom, och vänner och bästa vänner och såna, syskon och sådana här saker. Så det älskar jag faktiskt. För att det är en grej man ska göra till och med. Jag vinner. Va? Jag spelar. Jaha, okej. Det är fint att höra Andreas också. Ta så mycket Andreas. Vad sa du nu? Va? Vadå? Du märker inte att du sa någonting i vloggen. Du gör inte Andreas. Tack. Du fick det, ja. Det var därför jag sa tack. Okay. Skål, skål, välkommen. Va? Skål. Nu kommer jag att säga det. Han är som Maria brukar säga. Torsdagsskålen. Jag vinner varje dag. Mm. Va? Jag vinner varje dag när det gäller bowling. Det stämmer bra det. Ta så mycket Andreas, jag kom på en grej. Ta det. Vilket tur att jag har dig Andreas. Så här är det. Ta om det. Det är en annan grej som sen ser jag om det faktiskt. På tal om bowling. Jag kom på en grej faktiskt. Jag körde sist faktiskt. Igår det fast jag. För att Tinder och jag bara spela sådana här spel på Facebook igen. Yes! Faktiskt. Och det är en av dem. Jag var bowling faktiskt. Och jag ska bara passa nu att. Jag kan säga lite grann av min vlogg. Nästa vlogg faktiskt. Och det är faktiskt så här. Jag kan ge lite tråd i alla fall. Och det är att jag har ett tv-spel hemma som jag spelar faktiskt, yes. Som jag har bowling i egentligen, så kan jag säga egentligen, men så säger inte jag. Men kommer ni ihåg att jag och Tindra var i bad i Aspen? Och nu om ni minns det, så glömde att premiera. Andreas var inte spelat Andreas nu igen, det är därför. Eller Andreas? Ja, jag håller på här. Ja, bra. Jag sa det i vloggen. Ja. Min mamma är också med där i också. Hon spelar också. Min pappa och många. Mm. Jag hittade inte Kitty. Nej, okej. Ja, det är konstigt. Jag hittade henne. Ah! Vad konstigt. Det höll ner kvar också inte allt. Ja, konstigt. Jag vet inte. Jag tar om Kitty, jag kom på en grej. Jag tar om Kitty. Men hon sa att jag nämnde hennes namn. Jag kom på en grej. Men jag om det. Så här, kommer ni ihåg att jag såg över Kitty i början av semestern på lördagen efter. Kommer ni ihåg att Tinder som var så här. Kommer ni ihåg att Tinder som var hos mig i början av semestern? Eller så här, på samma dag som jag fick semester. Och då undrar jag, kommer ni ihåg att jag såg över hos Kitty dagen efter Tindra satt över hos mig? Om ni har det, så glöm inte prenumerera. Som sagt så glöm inte prenumerera nu.
Och jag ska säga så här att nu ska jag sitta här och ta det mest lugnt. Välkomna till Friskis. Här har du Andreas Hörlund. Torsdag! Åh gud, vad hör Andreas? Det är alla Andreas. Hej Andreas! Hej Mattias! Hej, hej Andreas! Det är min granne. Måndag, tisdag, onsdag, torsdag! Åh gud! Det är Hörlund. Hej Maja! Hej Elias. Han ser inte mig inte. Hej Elias. Han hör inte mig. Det är min granne för en stund. Jag har sagt att han är på mitt jobb nämligen. Det var Andreas Hörlund. Andreas. Hej Mattias. Och som ni ser så är det min granne Elias och Mattias och Andreas Hörlund här. Andreas Hörlund är besatt av torsdagar nu. Går det på spelet Andreas? Gött. Har du någonting som heter basket på Facebook? Jag spelar basket. Ja, gjorde det igår faktiskt. Ja, det gjorde jag också. Jag körde det lite grann med Tindra och Erik. Jag kunde ju. Ja. Det var sant faktiskt. Hej Maja. Ja, då går ni in i jag som på oss och förut som har oss då. Ja, det var det. Ja. Går ni in och bryter av. Då byter ni av och så ska jag också byta andra. Då syns vi här ute när ni är redo. Ja. Seppebe! Seppebe! Ja, det är Andreas. Seppebe! Seppebe! Tack Maja. Åh gud, snälla någon. Morgon! Hej Maja. Hallå. Kan du sätta dig här kanske? Gas. Vad menar du med gas? Gas! Wow! Wait! Åh gud, snälla! Vad gör du Andreas? Andreas 2, Andreas 1. Ja. Du är Andreas 1. Ja, number 1, number 2. Ja, precis. Du är Andreas 1 och han är Andreas 2. Jag tror att de ska vara här antingen på torsdagar eller tisdagar, jag vet inte riktigt. Men som sagt, om ni vill så var Andreas Hörlund väldigt rolig nu, men glöm inte problem nu. Men som sagt så är det så spelar Andreas spel det här bort bakom mig här. Och det går väl bra eller? Ja, det går bra, det går undan. Vad bra. Och att Karin gungar. Vill du se någon säng Karin? Vill du vinka? Vi kan prata om det. Vi gör det. Vinka? Till vloggen.
Haha, man vinkar bara. Har du hört jag sa? Jag kan själv vinka till vloggen. Kan du vinka? Har du hört vad jag säger? Vänta lite. Här gör vi så lätt. Vänta. Jag kan inte se vad jag menar. Där är Karin. High five. High five. Hold on. Ja, high five, Karin. Hon dricker nu. High five. Tack så mycket. Där Maja i alla fall. Herregud. Men som sagt, dämpa rösten, Andreas. Alltså så här är det. På tal om de här dagarna. Så är det bra att jag har namnsång till mig. Bara sån sak. Men som sagt, glöm inte på det nu. Och ha en tredje dag nu. Låt inte som en tjej nu. Nej. Vad gör man nu? Vad det här var Matias. Vi kan fråga, vill du säga någonting till vloggen? Vadå? Vill du säga någonting bara i vloggen? Tja, vloggen! Det är Maja faktiskt. Jag glömde inte för det. Som sagt så önskar vi er en glas av oss. Kan vi ha sen sommar? En gång till. Ha en härlig sen sommar och ha en lite härlig höst. Vi älskar er. Puss, puss.